kolla in så. Stort grattis, nu är det 5000 kronor swish. Ny dag, nya möjligheter. Så jag tänker så här. Det är många som har skrivit och vill ha typ en day in the life-video. Bara se liksom vad vi gör under dagarna och så liksom. Så jag tänker vi ska spela in det idag. Ni ska följa med, vi ska jobba lite, vi ska på några möten, vi ska träna. Vi ska fotografera merchen nu i veckan. Vi kommer även annonsera giveaway-vinnarna för tävlingen. Och göra ny giveaway också. Så stanna kvar och se hela videon. I woke up feeling like this gonna be my day. I got that poppin' fire every step I take. Living that wild life, not stopping out no way. Just seeing green lights won't ever touch the brakes. Let me tell you something. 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 Got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. The game get pressed like articles. Yeah. After delivery, taking what much is good. They wanna limit me. I'm with a ceiling be he been toe tagging all of my enemies. I've been body bagging up the energy. I'm in the streets like a city with Mardi Gras. Out in the crowd, and I'm turning it down. Ifall ni bor i närheten av Helsingborg eller Höganäs så är det här ni ska klippa bästa friden så alla. Jag länkar hans Instagram här nere. But anyway, I reach for a Mac and a dinner plate. Having my home in the house so big, I'ma need a tour like I'm selling this. Hold that thought, I meditate. Lost my weight in 2013, got the key to life, that's a better place. Det var riktigt nice, man kan really använda from that bottom, I ain't have a dad with the richest rags, so I focus on what matters. And my coach put me in, now I'm on the field and I got it. Well, I guess it's safe to say, it's really about to Ett nyfejda nu. Det är fan bästa känslan. Varje gång man kommer till kontoret eller lämnar kontoret så är det minst 10 stycken pull-up. Fucking legend. Ja, vad fan är dina pull-ups? Ja, mina kommer upp. 10 räcker gott. Du ska se pull-ups. 10 räcker gott och väl för dagen. 10 ja. Igår gjorde jag 300. Det är inte hur du ska se. 1, 2, 2. Typ armhävningar och pull-ups alltså. Det är riktigt underskattade övningar. Det får du till typ en armhävning på hög teknik. Alltså du går hela vägen ut som ut från verkligen stretchar och hela vägen ut. Och liksom inte stressar den utan att du gör den sakta och noga. Alltså de övningarna är så underskattade. Vad kör vi idag? Vad har du tagit som mest i mat? 180. 180 kilo? Ja. Ja, det är ju så safe. Och då vägde du typ 60 kilo också. 3 gånger kroppsvikten. Ja. Exakt. Det är som jag skulle ta 80 gånger 2 vid 240 kilo. Det är fan stort. Kolla de armarna dock om man kapten ska lyfta ett hus. Alltså ni som har testat dessa cyklarna, ni vet hur fucking jobbiga de är. 30 kalorier på ekobiken, 30 kalorier på roden. Sen är man helt utbart. Ny dag, nya möjligheter. Vi börjar gå in i Q4 nu, kvartal 4.
oktober, november, december. Det är då man säljer som mest inom e-handel. Och ja, vi har börjat för sjukt mycket att göra. Säljer mycket mer nu och hoppas kunna ta nya rekord detta året. Men jag tänkte på det är många som bara fokuserar liksom på att sälja mycket under Q4 och det ska man absolut göra. Men det är viktigt att hålla koll på sin backend, typ returer, kundservice och sådana grejer. Behöver du mer hjälp eller tips med e-handel så gå med i Division Club, Discord-kanalen. Den finns i beskrivningen. Det är helt gratis. Fan vad de kollar in, såg du? Är det 100 här va? Har de en sån kamera de kan skjuta bakåt? Ett matchprogram 3, 1,5-4. Hur gör du med e-handel? Alltså, kolla vi ska få ett möte med banken. Ja. Gillar ni denna här? Den är god. Ja, det vill. Tack så fan. Vad fan heter ni på IG nu? J&J Ecom. J&J Ecom. In och följ J&J Ecom. De kommer ta över hela UF-världen alltså. Gäller inte Jakob? Han älskar Nocco, det vet jag. Han dricker typ 3 sådana om dagen. Tack så mycket alltså. Ja, vi gör det. What's up? Det är jätteläget. Det är en fin invigning. Om vi har det spikar så kommer vi köra också några månader testa. Ska vi jobba tillsammans? Hon verkar vara flera steg framför mig. För tjejer vet vad tjejer vill ha. Jag kan inte deras språk så jag kanske tycker jag ska låta henne joina i detta här lika bra. Right, så vi är på väg till studion där vi ska fota våra kläder nu, merchen. Så vi ska möta upp modellen nu om en liten stund, vi är lite senare. Vi filmar lite där inne behind the scenes så folk får se liksom hur en sån fotoshoot går till. Så det är många som vill se det. You get me going, you keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get Alltså grejen är när man gör det i en sån här studio så blir det riktigt bra bild än om man bara skulle göra det hemma liksom i garaget. Jag har gjort det tidigare. Första produkten har jag släppt alltså. Det blir en helt annan grej på någon sån stora blixtar. Vi ska lura sig med att man är modell när vi är där inne. Hallå? Ni är helt fel man. Var det shooting soon? Ska ni gå och skjuta eller? Tjubäng! Läget. Jag har inte sagt det. Vadå? Det är fucking du som ska vara modell. Skoja inte. First challenge bro. Alltså ingen av oss kan göra. First challenge. Man, kolla min frilla. Det är perfekt. Det är fågelfrillan på den alltså. Vi vill inte säga att du ska klippa det för då hade du fattat. Jag skulle egentligen klippa mig igår men fan. Löser du det? Ja, skit i det. Jag var emot. Wake the fuck up bitch. Welcome to the studio bitch. You get me, hear the glass in the city lights shake. Feel the power from the tide as it breaks. I'm gonna do whatever it takes. Gonna go, go, go. Gonna run. You get me going. You keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going. A superhuman. And I want more, more, more of what you're doing. You get me going. You get me. You get me going. And I want more, more, more of what you're doing. You get me going. Återtar superfast nu. Sett det också. Den fucking Posivitas-grejen. Jag ska snart keep it real buy merch. Hashtag chefen Emil. Vad ska De har sån poängjakt typ. Är det någon klass som har gjort det? Varför det? Va? Fan skit. Så kommenterar de så här, de bara, jag skrev grabbarna i maskiner. Så skrev de, fet video, lyssna på Emil. Hashtag chefen Emil. Va? Ja. Varför har de gjort det? Jag vet inte. Du vet vad grejen är? Jag skapar maskiner. Jävla retard. Sorry. Nej, alltså bror. GT3 är mycket feta. Det är en Cayman. Så mycket ja, den är mycket snygg. De har baxat lamporna på fucking paralleller. Jag ser det. Har de gjort det där? Vadå? De har tagit lamporna på bilen. What?
Ja. Typ alltså. Är det vanligt på axlar där? Mycket de kostar. Lampor? Ja, de kostar svinmycket. Vad går en sån lampa på? Eller? Ja, säkert 20-30 lax alltså. Va? Lätt. Tog de inte däck? Ja, vet du vad detta är, Emil? Detta är en sån first edition. De här kommer fullsmockade. Det här är färg på en fabrik. Är det inte wrap detta? Ja, det är inte wrap. Det är färg på en fabrik. Det är direkt alla människor som kör RS. Vi sätter sig en sån här så kommer de förstå varför de inte vill köra en RS. Kickar den en RS? Den kickar en AMG. Den kickar en Lambo. Den där är som typ en RS7 eller? Nej, den går fortare. Den är snabbare, ja. Den är snabbare? Mycket snabbare. För en familjebil. Du skaffar en RS6. Trimmar skiten ur den. 800 hästar. Sätter takbox på den. Sen åker du bara skidor med grabbar. Så är det klart. Det är så du gör. Sen köper man en S-serie från dig. Ställ på de bilarna. Ja, gör det. Okej. Kolla här. Så här är det nu. Nu är vi på Platinum Cars. Och ja, du vet. De har lite allt möjligt här inne. Jävligt fin byggnad faktiskt. Faktiskt är lite fakta om den här byggnaden. Det är att det är Helsingborgs andra dyraste byggnad. Är det? Yes. Yes. Den här byggnaden kostar 500 miljoner. Vi omsatte det förra året till Q2. Så det är rätt. Q2 också. När det är Chinese New Year. Alla utom Lambos och Ferrari och Porsche, vilken hade tagit då? Båda två. Nej, RS3 också. jag hade tagit Competitionen, sen hade jag tagit RS3, sen hade jag tagit GT3 RS. Om du fick 6 miljoner. Ja, de tre. Sen har jag prutat också 1,5 miljon. Jag hade varit i Monaco Casino och kört slots. Allt på svart. TVC. Ta bägge två. Ja, fan vad gött. Båda har Novitec, men den andra låter lite brutalare. Det är så jag. Men hur mycket exporterar ni nu? 50 ungefär. 50%? Ja. Shit, det är mycket alltså. Så du tror att typ en av dessa här kommer gå till på export? Jag hoppas inte. Nej. Jag hoppas den går i Sverige. Jag tror de kommer göra det. Det är så jävla synd för det blir ju mindre sportbilar här. Ja. Jag vet att i alla fall en av dem kommer stanna i Sverige, för det är den du ska. Ja, exakt. Det var så jävla kul alltså. Hur mycket är det? Den gråa 100%. Ja, men det är samma ljud och allting i båda. Ja, 100%. Grå. Det börjar blinka sånt i backspegeln så det bara gasar. Det spelar ingen roll, vi tar G-Wagon. Jag kan... Ska du det? Ja, det tar bara en. Kommer in på stället så ska man lägga så att man inte flexar med läget. Det är bara Wide neck. Jag kör en kilon. Tjena bror, jag har bara en könelsig. Alltså man, jag tror inte ni fattar hur sjuk den här fucking byggnaden är alltså. Ja, det är lite bra. Ja, jag tänkte innan vi går vidare så vi drar vinnarna från förra tävlingen. Det var ju 5 000 kronor Swish eller en färdig butik som man får välja. Så vi har comment picker här igen. Vi har lagt in YouTube-länken. 3 vinnare. Get YouTube comments. 1041 kommentarer. Start. King, Nate, Napp, Zäta. Perfekt, stort grattis. Ni har vunnit 5 000 kronor Swish eller en färdig butik. Vi kommer att svara på kommentaren med all information så kommer ni få välja därefter. Och bror, du behöver en ny giveaway också. Nej, jag tänkte såklart ny video, ny giveaway. Jag tänker så här, vi ska ha 3 vinnare. Första vinnaren får en färdig butik och Division Club med produkt och allting i Shopify. Andra vinnaren får en hoodie och en t-shirt från Division Club. Tredje vinnaren får ett flock Nocco. Så det ni måste göra, gilla videon, kommentera videon, prenumerera på kanalen så har ni chans att vinna det. Nya modellen. Division Club. Killar fett, eller hur? Du är faktiskt fresh as fuck idag. I feel my heart underneath my skin. Stack up those dreams, won't let them go. Some way, somehow my day will come. This is my time on the line. Stepping out into the unknown. Stepping out. Stepping out to whatever's coming on. Stepping out. I'm a man on fire. Sounds crazy, but I never lose. You know I'm gonna get it.
Stepping out into the unknown. Stepping out. Stepping out to whatever's coming on. Stepping out. I'm a man on fire. Sounds crazy, but I never lose. Oh, you know I'm gonna give it all I got to. I'm a man